hittar den här uppgiften då. Vi börjar med A. Förenkla parentesen 3p subtraherat med en halv. Subtraherat med parentesen p genom 2. Subtraherat med 3 genom 2. Och det är både inom parentes och sen vi har 4 minus p som är täljaren till 2. Ja. Vi har parenteser och vi har också bråktal. Och vi pratar om addition och subtraktion här, så vi måste ha samma nämnare till alla. Så vi ska se till att de får det genom att förlänga 3p. Vi måste ha penna också. 3p med 2. Så har ju vi 6p genom 2. Så tar jag med en halv. Och sen vi har negativ. Vi ska multiplicera in den. Så negativ pi genom 2. Och sen vi har negativ 3 genom 2. Och därmed, den här är samma sak som 4 genom 2. Så tar jag med pi genom 2. Man kan sätta isär dem. De har samma nämnare. Okej? Okay? Så vi samlar alla med 6. Med pi menar jag. Så 6p genom 2, subtraherar med pi genom 2, subtraherar med pi genom 2. Då har vi, och sen samlar vi alla utan pi, så har vi en halv, och därmed 3 halv, negativ negativ är ju positiv, och därmed 4 halv. Okej, okay, så har vi 6 minus 1 minus 1 så har vi 4p genom 2. Och sen har vi negativ 1. Addera med 3. Och det är 2. Och då har vi addera med 6 genom 2. Nu kan vi förenkla på riktigt. Så har vi 2p så addera med 3. Det är förenklingen. Och vi ska i b beräkna uttryckets värde för pi är lika med negativ en halv. Så 2 multiplicerar negativ en halv adderar med 3. Så får vi, det här är ju 1 och 1 så har vi negativ 1 eller adderar med 3 så har vi 2. Så det är den som är värde. Ser ni nu att det blir väldigt enkelt att hitta värde om man har förenklat. Har man inte gjort det, då är det jättejobbigt med alla dessa parenteser och bråktal då.